Hej då. Läppet slicka, mamma. Nej, Nissan. Vi befinner oss tomten i Huddingen. Det är en lördag eftermiddag. Klockan är kring 14. Här ser vi Felix och Ida som springer. Dragan håller på att klippa gräsmattan här. Och bakom Dragan så ser vi äppelträdet. Som har fått fina äpplen. Idag är det den 26 tror jag det är. 26 eller 27. Augusti, år 2005. Vi ska ta en titt på tomaterna här. Tomatodlingen, jättefint. Hej då. Nu filmar vi dig, Felix. Nu är du filmad här. Det här kommer du titta på om när du är en stor pojke. En stor man, kanske om 10-20 år. Ja, nu tog du soppan. Vad är det för datum idag, Dagan? Är det 26, va? Ja. 27. 27 augusti år 2005. Får jag soppan? Vi kan hämta soppan. Felix, ska du hjälpa mig att hämta bensin åt pappa? Ta den där stora tanken som är där inne. Den där svarta. Den där. Orkar du bära den? Prova. Okej, upp! Kom, ta den till pappa. Så blir pappa jätteglad. Jag får filma. Vi kan titta på när pappa tankar. Ida, ska du hjälpa pappa också? Här, Felix. Han måste träna. Ja, vad duktig du är, Ida. Pappa, är det bra nu? Så. Felix. Vänta, pappa startar inte än. Jag ska bara hämta vatten till Ida. Mamma, pozdravi tito i strinu. Pa? Pozdravi devere. Buna i strinu. Ja, det är vatten. Aj, skott i malo, tu är uvidelo. Pa lepa si. Ska vi gå och titta på äppelträdet? Vi går till äppelträdet. Vi går efter pappa. Kom. Ja, han kommer. Felix, vi ska filma äppelträdet. Titta. Titta vilka fina äpplen. Oj. Ja. Nej, men du måste, Felix, om du ska ta en så måste du äta en. Ta en då. Ja, ta. Oh, du, ta en du också. Du behöver inte äta upp den om du vill ha. Ta en vilket du vill.
Okej, okay, men du får inte ta fler. Felix, ta någon mindre. Den där kan du ta. Den. Bra. Och. Ta. Bra. Ja, nej, nu får det räcka. Nej, Felix, låt det vara. Här såg jag ett ormyngel som slingrade sig, hörru. Titta här, du ser mig. Vad en liten orm. Nej, men de är farliga. Den kom här, sen gick den och gömde sig i buskarna där. Titta här, här har vi två äpplen, Felix. På det våra lilla fina äppelträd. Ja. Nej, tre. Ja, där är jag. Ja, just det, den missar jag. Tre äpplen. Det är fantastiskt. Nej, de kan vi ta nästa gång. Kom, Ida. Det blir lite mycket. Akta så att det lossnar. Som, det blir mycket, så att alla kan äta. Men nästa år kommer det bli jättemånga äpplen på det. Kom, vi titta på det där. Akta, nej, Felix, du får, Ida, här. Ska vi se, där kan du ta. Orkar du, vänta, ska du lyfta detta? Vänta. Så. Ja. Ida, ska du säga någonting? Ska du hälsa till någon? Ska du hälsa till mamma? Säg, hej mamma. Nej. Jo. Det kan jag inte hälsa till. Felix, ska du hälsa till mamma då? Säg hej till mamma. Hej mamma. Hälsa till alla du känner. Är det gott med plommon? Ja. Ida. Ska inte du äta ditt plommon? Hej mamma! Jag tänker om alla dina vänner! Ja, vad duktig du är! Jag Ja, då stoppar vi den här inspelningen och den här lilla videon som är inspelad lördag eftermiddag den 27 augusti. Här på tomten i Huddinge. Här är Dragan som klipper gräsmattan. Här är Felix. Där är vi Felix. Och här har vi Ida. Och här har vi mig själv, Gagarin. Jag tycker du syns. Vi sitter precis vid plommonträdet. Och filmar. Och mor Rada, hon sitter där inne och vilar sina fötter. Vi ska klippa färdigt gräsmattan, det kommer ta en stund. Så att det var lite problem att få igång gräsklipparen idag. Japp.